Då kör vi igång med föreläsning 2 i Design Patterns. Nu ska vi titta på mönstren Factory Method, Abstract Factory, Singleton och Command. Men först tittar vi lite grann på designprinciperna så här långt på slide 2. Det är viktigt att återgå till de här hela tiden och titta på dem. För det är viktigt att kursen fokuserar egentligen på generell objektorienterad design. Det är ju det viktigaste. Angreppssättet är ju genom de här designmönstren. Men det viktiga är ju egentligen att vi lär oss generell objektorienterad design. Och då är de här ganska viktiga att tänka på hela tiden. Den här föreläsningen kommer vi titta på en hel del skapande mönster så att säga, som hjälper oss när vi skapar objekt. På slide 3 här har vi Factory. Det är inte ett designmönster. Som det står i Headfirst-boken att det är ett idiom. Alltså ett bra sätt att lösa problem på. Men det är inte ett designmönster. Precis som mönster tidigare så gör vi det för att kapsla in det som varierar. Vi vill alltså bryta ut new. Varje gång vi kör new string eller new circle eller vad vi än kör new på, så gör vi oss beroende där av det konkreta objektet. Vi vill bygga bort det i så stor utsträckning som möjligt. I en sån här enkel factory, här har vi bara en metod. Vi skickar in en sträng och returnerar sedan ett objekt. Då har vi koncentrerat new till den här metoden. Fortfarande använder vi new, det måste vi. Men vi har fokuserat det kapslat in det som varierar i den här metoden. Så behöver vi en förändring så har vi isolerat förändringen till den här klassen, till den här metoden. Och vi har inte en massa sån här kod i vårt program. Då kommer vi in på det första designmönstret, Factory Method. Som vi ser ett klassdiagram på slide 4. Det är då ett mönster där vi har en abstrakt superklass. Här heter den Creator. Den har en metod som är abstrakt. Här heter den Factory Method, för att göra det tydligt. Och den metoden använder sig klassen av själv. Här finns det ju då en metod som heter AnOperation. Och i den så kommer vi själv att anropa den här metoden Factory Method och få ut ett objekt av typen Product. Sen gör vi subklassar vid den här Creator, till exemplet här då, Concrete Creator. Och subklassen bestämmer vad det är för konkret klass som kommer att skapas. Vi kan se ett exempel på det här på slide 5. Om vi tar Office-serien som exempel då, med Word och Excel och PowerPoint och så vidare. Många av de programmen har ju mycket gemensamt. Alla vill de öppna dokument, spara dokument, klippa och klistra kanske. Det finns många olika saker. Kommandona i menyerna ser väldigt lika ut. Och då kan vi tänka att vi vill abstrahera mycket av det här till en klass här då, som är kanske application eller vad de vill kalla den. Och där har vi ju vissa metoder. Till exempel här har vi då i new document gör vi en metod. Och i den så anropar vi create document hos oss själva. Den metoden är abstrakt och skapar ett dokument. Och sen lägger vi det bland de dokumenten som vi redan har och öppnar det. Den processen är precis likadan i Word, Excel, PowerPoint och så vidare. Men det är en väldig skillnad på vilket dokument vi vill ska skapas. Därför är den här metoden create document. Den är abstrakt. Sen implementerar vi den i våra subklasser som kan vara till exempel Word Application, Excel Application. Så kommer de att returnera Word Document, Excel Document och så vidare. Alltså det generella har vi i Application. Sen låter vi subklasserna bestämma de konkreta produkterna som ska skapas. På slide 6 har vi ännu ett exempel. Jag har ju hyllat den här Headfirst-boken. Den tycker jag är outstanding bra. Någonting som är väldigt bra med den här klassiska boken som Gang of Four har skrivit, som de kallas, det är när de tar upp de här skapande mönstren, så tar de upp samma exempel på alla.
just det här med labyrinter. Om vi vill skapa en labyrint med factory method, då gör vi så här. Vill vi istället skapa den med abstract factory, så gör vi så här och så vidare. Och det gör ju också att det är lätt att se skillnader, fördelar och nackdelar med mönstren när man försöker lösa samma problem med allihopa. Så vi kommer titta på de exemplen när vi tar upp mönstren. De kommer inte efter varandra allihopa här nu. Det kommer två av dem i den här föreläsningen. Sen får ni vänta ett par föreläsningar innan de andra kommer. Då har vi alltså en abstrakt klass, MazeGame, som har metoden CreateMaze. Och i den så bestämmer vi hur den ska se ut. Vilka rum ska vi ha? Vilka rum ska vara kopplade till varandra? Och anropar metoderna MakeRoom och MakeDoor bara här då. Metoderna MakeRoom och MakeDoor är abstrakta, så de är inte implementerade här. Sen så gör vi lite olika subklasser, till exempel Enchanted MazeGame finns ju här, som kommer då ge oss förtrollade rum. Och vi kan tänka oss helt andra också. Trap MazeGame som bara ger massa rum med fällor och liknande. Alltså vi delegerar till subklassen att bestämma vilken typ av rum, vilken typ av dörrar som ska skapas. Man förstår ju nu att det här blir en liten förenkling. Om vi tänker oss ett spel så vill vi kanske inte bara ha förtrollade rum eller bara ha rum med fällor. Men vi förstår ju hur enkelt det kan vara att variera de här sakerna. Alltså samma process för att skapa rum så kan vi byta ut den så lätt vad vi vill skapa för typ av rum. På slide 7 kommer en otroligt spännande designprincip. Den är så spännande så den har fått ett eget namn. Dependency Inversion Principle. Använd abstraktion. Gör det inte beroende av konkreta klasser. Det låter jättebra, precis som alla andra. Det finns också här tre punkter som hjälper oss. Hur kan vi leva upp till den här? Ingen variabel bör referera till en konkret klass. Okej. Den låter ju spännande och det låter ju logiskt men kanske lite svårt. Ärv aldrig från konkreta klasser. Kan vi också förstå poängen av men inte helt lätt. Ersätt aldrig en metod i en basklass. Alla de här hänvisar ju till använd abstraktion. Om vi har en variabel som refererar till en konkret klass, då använder vi inte abstraktion att jobba mot. Om vi ärver från konkreta klasser, då är det inte heller abstraktion. Därför att det vi hade var ju en konkret klass. Det var inte en riktig abstraktion vi ärvde ifrån. Ersätt aldrig en metod i en basklass. Ersätter metoden att den var implementerad där, så var det inte en abstraktion. Och det förstår vi att det här är en otroligt bra princip. Ja. Men vi inser att den är ganska svår. Och tittar vi då på slide 8 så ser vi ju där också. Betyder det här då att vi inte kan göra till exempel new string? Enligt den här principen så är ju det fel. Men fortfarande måste vi kunna göra det. Här står ju som exempel att string kan vi använda för en stabil klass som förmodligen inte kommer att förändras. Men vi inser att vi kommer måste bryta mot de här principerna även i andra fall. Alltså annars kommer det ju ta flera år innan vi skriver den enklaste applikationen. Precis som tidigare så gäller det att vi har det här i bakhuvudet. Och det viktiga är ju egentligen att vi tillämpar de här på de delar av programmen som kommer att förändras, som vi tror. Återkommer vi till det här som är ganska svårt att veta. Nästa mönster på slide 9 är Abstract Factory. Ganska likt kan man säga Factory Method. Men i Factory Method hade vi en abstrakt basklass som hade en hel del funktionalitet. Så lät vi subklasserna bestämma vad som skulle skapas. Här jobbar vi med en helt abstrakt fabrik översta. Ofta är det ett interface där, det som är Abstract Factory. Och så implementerar vi de metoderna i de klasser som ärver eller implementerar det här interfacet beroende på språket. Då. Och där vi har en arvshierarki då, med besläktade produkter. Här har vi produkt A och B. Vi kan titta på ett exempel på slide nummer 9.
Och det här exemplet är tagen från den här Gang of Four-boken, och då inser man att den är ganska gammal den, när det finns massa spännande saker som PM, widget och motiv hela tiden här. Men vi kan ju tänka oss generellt, om vi har GUI, vi har ju fönster här och scrollbars bland annat då. Och så vill vi lätt kunna ändra look and feel, alltså hur de ser ut, olika design på de här. Vi kan tänka oss att vi gör basklasser för fönster, window och sådana här scrollbars, scrollningslister. Där definierar vi funktionalitet för de här. Sen kan vi göra dem helt olika design eller att de kanske uppträder lite annorlunda. Klienten känner bara till window och scrollbar med abstraktionerna och widget factory som också är en abstraktion. Och kommer använda widget factory för att skapa sitt GUI. Så att om vi vill helt ändra utseendet på vårt GUI kan vi göra det väldigt enkelt genom att klienten helt enkelt får en annan factory än tidigare. Genom att byta factory så byter vi utseendet på hela GUIt, därför att klienten använder sig av den här factoryn när den skapar GUIt. Det blir väldigt dynamiskt, enkelt att förändra. Vill vi alltså göra en förändring genom att ändra hela utseendet behöver vi inte göra någon modifiering av den gamla koden. Istället lägger vi bara till nya klasser. Vi ska då också i slide 11 se hur man löser det här problemet med att skapa labyrinter med Abstract Factory. Här har vi gjort en variant där Factory inte är abstrakt. Därför står det inom parentes här. Man kan ju såklart tänka sig så. Alltså här är det ju Maze Factory, som för enkelheten skulle bara ha en enda metod här, create wall. Att den skulle kunna vara ett interface var helt abstrakt, men man kan också tänka sig att vi har default implementationen här. Jag tänker att det här är den vanliga wall, vi gör den vanliga room. Sen subklassar vi den här för att göra de speciella varianterna som trap door och trap room eller enchanted room, enchanted door, enchanted wall. Klienten känner bara till abstraktionerna. Klienten behöver bara känna till det finns en maze factory och det finns en wall. Vill vi helt byta hela labyrinten, utseendet och vad som händer i rummen, då byter vi bara vilken factory. Genom att byta från en standard maze factory till en enchanted maze factory så kommer det bli en helt annan labyrint. Den kommer se ut likadant på det sättet att det finns lika många rum och lika många dörrar. Men innehållet i dem kan bli ett helt annat. Det är helt andra klasser. Dynamiskt och enkelt att bygga ut och förändra. På slide 12 ser vi det mönster som är enklast av alla om man ser till koden. Det är väldigt lite kod för att åstadkomma det här mönstret. Och det rör ju bara en enda klass som vi ser i klassdiagrammet här. Singleton. I de fall där vi bara vill ha en instans av en klass. Så typexemplet där vi vill använda det, det är det vi vill försäkra oss om att den bara har en instans och att alla har möjlighet att nå den. Mönstret används även i många fall där man inte ser någon poäng med att ha flera instanser, men det är egentligen inte hela världen om vi skulle ha flera. Head First ger ju ett exempel, är det chokladfabriken där. Det är ju en katastrof om det skulle finnas flera. Men det finns även andra fall där man använder det mönstret. Det finns också en risk här, en varning man måste utfärda, att det här är ett mönster som är otroligt överanvänt och felanvänt. Genom att man ska använda det här mönstret då, så kan man ju skapa klasser som är lätta att nå från alla andra klasser. Så kan man strunta och göra en bra design och använda alla singletons så kan alla nå varandra väldigt enkelt. Och då har man såklart helt missförstått det här mönstret. Hur kan man då försäkra sig om att det bara finns en instans av en klass? Ja, vi måste ju först se till att vem som helst inte kan göra en instans. Det gör vi genom att lägga konstruktorn som privat på den här. Alltså ingen annan kan göra objekt av singleton än den egna klassen. Och sen låter vi klassen få en statisk instans av sig själv
och en statisk metod som heter getInstance. Varför statiska? Vi måste ju kunna anropa den här metoden utan att göra ett objekt, för vi kan inte göra ett objekt. Och har vi statiska metoder så kan vi anropa dem på klassen och behöver inte göra ett objekt. Och eftersom getInstance är statisk, metoden, så kan den bara använda sig av statiska medlemsvariabler. Alltså måste även medlemsvariabeln vara statisk. På slide 13 kan vi se ett exempel på den här. Där har vi gjort en image factory. Använd oss lite av det här idiomet kan man säga. Med fabriker. Den har en privat konstruktor. Ingen annan kan använda den. Den har en statisk instans av sig själv. Sen när någon har hämtat den här instansen då, genom getInstance, kan man använda klassen på helt vanligt sätt. Och i det här fallet vill vi hämta olika bilder då. Genom getImage skickar in ett namn, får tillbaka en bild. I det här fallet kan det vara så att vi gör ett spel. Vi vill inte att alla ska hålla på att ladda in sina bilder själva. Bilderna tar ganska stort minnesutrymme. Det finns kanske jättemånga fiendefarkoster som ser likadana ut. Vi vill centralisera det här och se till så att alla som ser likadan ut delar samma bild. Så vi bara laddar in den en gång. Så när vi anropar getImage så tittar vi, är bilden inläst? Om den är inläst finns den i vår mapp och vi returnerar den. Är den inte inläst så läser vi in den. Det betyder också att vi slösar inte diskläsningstid på bilder som inte kommer att laddas in. Vi laddar till exempel bara in de ska vara för just den här leveln eller liknande. Och först när spelaren kommer till nästa level så läser vi in den. Ett kodexempel i Java kan vi se på slide 14. Och Java är väldigt lätt kodmässigt att göra det här mönstret. Privat konstruktor, statisk metod getInstance som returnerar den här. Och så gör vi det enkelt för oss själva och instansierar objektet där det har deklarerats. På slide 15 kan vi se ett exempel i C++. Och i C++ kan man ju inte instansiera objekt där man deklarerar dem. Det betyder att vi måste göra det i metoden getInstance. Då måste vi se nu, första gången någon anropar den här metoden, då måste vi göra new på oss själva. Men andra gången den anropas vill vi inte göra det. Så vi måste kolla, är minInstance 0? I så fall så gör vi ett nytt objekt och sen returnerar det. Så andra gången någon anropar den så kommer den inte vara 0. Så struntar vi med new och returnerar den direkt. Problemet med den här är att den inte är trådsäker, förstår vi ju. En tråd kan ju anropa getInstance, kolla om minInstance är lika med 0, sen switchas ut, sen kommer nästa tråd, anropa getInstance, kolla om instance är 0, kör new på ImageFactory, returnerar den. Den andra tråden switchas tillbaka och kör new också efteråt. Plötsligt har vi två stycken objekt. Inte bra. I Java kan vi också tänka oss att vi skulle kunna ha det här exemplet. Alltså att vi har valt att inte göra new där vi deklarerar objektet. I Java är det väldigt lätt att åtgärda det. Vi deklarerar metoden bara som synchronized. Så ser Java till sen att bara en tråd åt gången kan vara inne i den här metoden. I C++ är det betydligt krångligare. Vi måste hålla på med mutex och andra spännande saker och själv ta hand om det här på ett helt annat sätt. Det sista mönstret i den här föreläsningen, command, som vi ser på slide 16. Det är helt enkelt att vi vill kapsla in en begäran och göra det möjligt att skicka olika begäran till en klient. Alltså vi vill ha ett antal olika kommandon som alla kan behandlas på samma sätt men göra helt olika saker. Vi tar ett exempel och hoppar till slide 17. Vi kan tänka oss här att vi har en applikation, ett vanligt GUI, där har vi öppna, stänga, ladda, copy, paste och liknande kommandon. Då är det ganska smidigt om vårt GUI behöver inte känna till hela tiden
att när vi klickar på knappen klistra in ska vi anropa metoden som heter klistra in och det, utan vi gör det väldigt lätt. Vilket val vi än gör i menyerna så kan den anropa objekt som ligger bakom med en metod som heter execute. Alla kommandon kan behandlas på samma sätt utifrån GUID. Alltså från GUID så blir det otroligt enkelt. GUID behöver inte veta mer än så. Så att vi har kommandon som har en metod execute. Sen implementerar vi det här i, till exempel här har vi ju paste command när vi vill välja att klistra in någonting. När metoden execute anropas då så väljer den paste på dokumentet. Otroligt enkelt. Vi har ju application. Och en applikation har en meny. Flera menyer säkert. Varje meny har ett antal menu items. Det är de olika sakerna som öppna, stänga eller klistra in, kopiera och så vidare. Menu items. Varje menu item vet att när jag klickas så anropar jag execute på kommandot som ligger bakom. Sen implementerar vi det på olika sätt och de gör helt olika saker. Vi frikopplar ju på så sätt de här två systemen, alltså GUID och funktionaliteten, på ett bra sätt. Det blir lätt att ändra. Headfirst tar exempel på en generell fjärrkontroll, en universal fjärrkontroll med ett antal knappar. Och som vi vill kunna programmera som vi vill, då är det också det här väldigt smidigt. Vi kan anropa bara en metod när vi trycker på en knappen, men vi vill kunna helt olika saker. En knapp vill vi sätta på videon, en annan knapp vill vi ha play på våran stereo och liknande. Det är helt olika saker som ska göras, men vi vill kunna behandla dem på precis samma sätt. Ett enkelt och bra designmönster. Det kan också vara så att vi vill göra flera kommandon på en gång. Och då kan vi själva skapa ett makrokommando, så som ni kan se på slide 18. Vi kan ju tänka oss att vi har någon typ av grafisk applikation. Vi har ett kommando som centrerar horisontellt och ett som centrerar vertikalt. Och så vill vi göra ett annat kommando som centraliserar det på sidan. Då låter vi göra den som ett makrokommando som består av två kommandon. Centralisera vertikalt och horisontellt. Så att när vi anropar execute på det här makrokommandot så går den i, loopar den igenom de kommandon som den består av och utför dem. Alltså ett kommando bestående av andra kommandon. Då var den föreläsningen slut. Och på slide 19 kan vi se den summeringen av de sex designprinciperna som vi har kommit fram till. De fem första var ju alla med i den första föreläsningen. Men vi har lagt till den tunga, använd abstraktion, gör det inte beroende av konkreta klasser. De här ligger med i föreläsningarna så att man hela tiden ska hålla dem i minnet. Så ta gärna lite tid och titta på dem och fundera igenom dem varje gång ni läser dem.